fotbollen från där! Jävla hora! Du kan inte sortera en jävla hund! Är mitt, mitt hjärta? Jag vet ju! Är han en boxman där? Det är jävla hundfajle! Hey, blöder han också? Hej, ring, ring! Han har bytt två händer. Mamma, mitt hjärta stanna. Oh shit. Ska bli kändis med det här videon. Jag ska, hey, jag filmar allt. Chilla, chilla. Ey, den har bytt 200 lag. Fy fan vad det är. Bevis då. Visa, visa. Lägg av.